jag kom såhär, så alla tog 6-30, vi går om och ligga först. Jag tror vi fick långt säger om den en gång. Då har 76-30 gått om och ligger först. Vi lämnar resen till dem. Amen! Genom den här kliver ut, kliver ut! Vi har fått där går vi in i munnen. Ja, kortare förföljande på en MC. Vi har haft en, han har kolliderat. Korsningen vid Sibylla, Toyota, riksvägen ut från Örebro, riksväg 50. Behöver ambulans till plats. Ja, beställ ambulans. Ja, men du har fått kortare förföljande på MC. MC som kolliderat och det finns behov av ambulans.
27, vi går över på kanal 62, är ni med på det? Mannen försöker fly till fots och Erik följer snabbt efter.